Välkommen till SPÖ-BEFRIÄREN, en radiodokumentärserie där jag, Karsten Torebjer, psychic medium, även kallad Jyllands ljus, hjälper spöen att vila i frid. Idag har vi kommit till spöet Sirpa Björkman. Sirpa dog 1987. Hon var hos damfrisen och precis när frisen skulle avsluta med lite hårspray tände Sirpa en cigarette. Boom, sa det. Hårfrisen klarade sig med svåra brännskador, men Sirpa dog direkt. Ljudet av hennes död, boom, blev senare en världshit med The Out Here Brothers. Boom, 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 let me hear you say weo, weo. Jag säger det boom, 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 let me hear you. Ja, ni fattar. Jag träffar Sirpa sent på kontoret där hon arbetade. Sirpa vill vara anonym. Okej, Sirpa, så det var här du jobbade. Vad gjorde du för något? Jag fakturerade. Okej, det var mest luftfakturor, men ändå, jag fakturerade. Saknar du ditt jobb? Ja, verkligen. Men mest saknar jag vinlotteriet på fredagarna. Jag drack mycket vin när jag levde. Fan, bibben var slut innan jag kommit ut från Systembolaget. Jag köpte alltid två bibbar. Så man hade en i bilen också. Livet är tufft för spön som Sirpa. Oftast ser de inte ljuset i tunneln, bokstavligt talat. Jag tog en promenad med Sirpa på skogskyrkogården. Sirpa, varför kan du inte vila i fred? Jag känner mig ansvarig för den där hårfrissans brännskador. Ja, men det var ju fan du som brände henne. Ja, fan vad du är petig då. Men det var inte meningen. Jag vill be henne om ursäkt. Jag hade druckit tre bibbar den dagen. Men vad skulle du säga om jag har henne här? Är det sant? Åh, herregud, voj. Netten, du kan komma fram. Sirpa, nu har du din chans. Men du låter säga att jag möller dig. Nettan, förlåt mig för att jag tände ciggen. Snälla, kan du låta mig vila i frid? Ja, men självklart förlåt jag dig, Sirpa. Det var ju bara bra. Du vet, jag var så less på den här salongen. Jag hade ju 70 000 i skulder. Toppat med att Göte var otrogen med han nere på bensinmacken. Så du vet, 19 gradens brännskada, det var ju det bästa som kunde hända i det läget. Jag har ju sjukpension nu. Perfekt. Det är klart jag förlåter dig. Satan, Karsten. Du har räddat mitt liv. Eller det har du ju inte, men du har räddat min död. Nu kan jag äntligen vila i frid. Ja. Yeah. Här är det så bra nu, Sirpa. Tackar. Ja, men kolla. Hon bara drog. Ja. Yeah. Netten, ditt öra ramlade av. Tack ska du ha. Och här lämnar vi Sirpa. Ett av alla tusen spön som jag, Karsten Torebjer, psychic medium, hjälpt vila i frid. Missa igen nästa veckas avsnitt av Spöbefriaren.